Tjena, det är Robbie Quaison. Vill du få chansen att vinna 20 000 och få titeln Sveriges bästa showare? Den 9 maj så är en fotbollsturnering i Spångahallen. Det du behöver göra är att gå in på Instagram, Sveriges showare, anmäl dig och följ dem. Det kommer vara en fet fotbollsfestival med massor av andra priser. Jag hoppas vi ses där.